Ja, då börjar jag med att säga hej alla kära golvvänner. Det här är ju Bjällingpodden och nu så sitter jag här med Lena Dahl. Hej! Hej! Det här är lite försnack för er som tittar på YouTube-versionen utav det här poddavsnittet. Okej. Och nu kör vi! Ha. Välkommen till Golvpodden. Det här är ju podden där vi pratar om våra tankar kring golv. Och bakom podden står Bjällin Sweden AB, som också står för innovativa golv för en kreativ inredning. Jag som pratar heter Thomas Tränkner och jag är programledare i den här podden. Och idag ska vi faktiskt prata om hur man kan certifiera sig som tillverkare för att det ska bli så bra som möjligt för dig som tillverkar golven, också för dig som för skogen. Jag har Lena Dahl som gäst. Hej. Hej. Ja, du representerar ju FSC Sweden. Ja, precis. Fick jag till det där? Ja, man kan säga Sverige också, det går bra. Ja. Vad gör du där? Vad gör ni? Ja, men jag är chef för Sverigekontoret på FSC. Ja. Och FSC står för Forest Stewardship Council. Ja. Och det är en hållbarhetsmärkning för trä- och pappersprodukter, alltså produkter från skogen. Ja, och Bjällin är ju ett av de här företagen, för det är företag som blir certifierade, va? Precis. Enligt FSC. Mm. Exakt, vi har två typer av certifiering kan man säga. Ja. Dels de som äger skogen kan certifiera sitt skogsbruk för att bevisa att det är ansvarsfullt. Och sen så alla företag som använder det här certifierade trämaterialet, de kan certifiera sig för spårbarhet som det heter, så att man kan hitta produkter som kommer från det här skogsbruket. Mm. Hur länge har det här funnits då? Ja, i Sverige så har det funnits sedan 97, men i världen i stort så har det funnits sedan 94, så att nästan 30 år. Ja, just det. Det är 92 sa du att det började, va? Ja, precis. Då fördes det en massa diskussioner på ett FN-möte om just det här med hållbar utveckling och så, och hur man skulle ta hand om den biologiska mångfalden. Och då fanns det förhoppningar om att man också i FN skulle skriva ett regelverk för vad bra skogsbruk är för någonting. Mm. Men de lyckades inte riktigt med det. Och då kände ett antal miljöorganisationer och företag att nej, men då får vi fixa det här själva. Och skapa ett marknadsdrivet system som gör att konsumenterna ändå kan vara med och ta ansvar. Så nu är det alltså en massa medlemmar som bestämmer. Exakt. Hur det här ska gå till. För att certifiera sig är en sak, men att veta vad som ska ingå i en certifiering, det måste ju vara den stora frågan. Ja, men precis. Så är det ju. Och då har vi ju medlemmar både från företagssidan, men också från miljöorganisationer och från sociala sidan. Alltså urfolk, fackförbund och så vidare, friluftsorganisationer som tillsammans tar fram ett regelverk för vad är ansvarsfullt skogsbruk och hur kan man sedan då hålla ordning på materialet genom värdekedjan. Ja. Mm. Idag så omges vi av träprodukter i form av golv, lite prover här i Bjällins showroom. Just det. Vad är det jag får om jag köper det här golvet som är som är FSC-certifierat? Ja, men precis. Då får ju du en produkt som att, förutom att den då uppfyller lagstiftning som såklart finns i de flesta länder, så har man också tagit lite mer hänsyn både till den biologiska mångfalden som finns i skogen, men också till arbetarna som jobbar i skogen och till folk som antingen för rekreationssyften eller att man på olika sätt lever i skogen. Deras rättigheter ska också tillvaratas. Och sen så ska det då finnas en ekonomisk hållbarhet i det man gör, så att man ändå kan tjäna pengar på att bruka skogen. Det låter som hållbarhet helt enkelt. Ja, det är liksom ekonomisk, ekologisk och social hållbarhet. Precis, det är det som är grundpelarna, och det är också så hela organisationen är organiserad. Så att man ser till att alla de här tre olika områdena får lika mycket makt i beslutsfattandet när man tar fram regelverket. Är det många företag som är certifierade enligt FSC? Ja, i världen så är det över 40 000. Och i Sverige så är det drygt 400. Ja. Så det är ganska många. Ja. Men om vi håller oss till just golv, vad är utmaningen
för till exempel Bjelling när de skulle skaffa sin certifiering? Vad är det som är kanske svårast att uppfylla? Ja, men det som brukar vara svårast, nu ska jag inte säga att jag vet exakt hur det var för Bjelling, men det brukar vara att se till att alla led i kedjan verkligen har en certifiering. För det är det som krävs för att man ska kunna hålla koll på råvaran hela vägen igenom. Och då kan det ofta vara så att om man har flera materialtyper i en produkt så kan det vara att vissa är svårare än andra att få tag i som certifierade. Mm. Och det gäller i det här fallet då från eken där den växer hela vägen fram till att den ligger på golvet här. Alltså. Exakt. Och jag har förstått att det är ofta gran också i underdelen på golvet. Ja, och precis. Den ska ju också då vara certifierad om man ska kunna märka golvet. Ja. Mm. Men behöver vi det här då? Alltså en skogen? Behöver vi en certifiering? Kan vi inte klara av det här utan att certifiera oss? Ja, men i världen i stort så pågår det ju fortfarande en ganska storskalig skogsavskogning. Alltså att mängden skog minskar. Och också att den skog som finns inte sköts på ett hållbart sätt. Utan att man plockar ut väldigt mycket virke utan att kanske ta hänsyn till de andra värdena som finns i skogen. Mm. Så att jag skulle säga absolut. Men här i Sverige då, vad är det för frågor som du själv då som ansvarig för den här verksamheten jobbar med just nu, maj 2022? Ja, men FSC har ett väldigt långtgående regelverk till exempel för urfolkens rättigheter, och i Sverige så är det samerna. Så att jämfört med den svenska lagstiftningen så behöver FSC-certifierade skogsägare i Sverige ge mycket större makt åt samerna i att vara med och planera när man ska göra skogsbruk på områden där de också har sina renar. Så att vi håller på att införa ett nytt regelverk för det faktiskt, som tar ganska mycket av våran tid. Så det är ett exempel. Är det många som känner till FSC i Sverige? För mig är det ju ganska okänt. Jag har väl någon aning om begreppet, men jag har liksom aldrig haft anledning att skaffa mer information om det. Mm. Ja, alltså det gjordes en internationell marknadsundersökning av FSC under början på det här året, och Sverige var ett av de 20 länder man tittade i. Och ungefär en fjärdedel av svenskarna vet vad FSC är för någonting. Känner igen märkningen och kan också förklara någorlunda vad det betyder. Mm. Så att det finns ju utrymme att bli mer kända, absolut. Vi pratar om skogsägare, men det är även tillverkare som kan bli certifierade. Om vi ska bli lite mer konkreta, hur går en sån här certifiering till och hur ofta gör man den? Vad är det man kollar för någonting? Ja, men precis. Om man ska skaffa en sån här spårbarhetscertifiering då, så att man kan märka en produkt, då behöver man först kontakta en certifieringsorganisation som kan ta hand om kontrollen. Och de kommer då kunna komma ut och göra en revision eller då en audit. Så att de går ut och kollar att de reglerna som finns i den här standarden som man ska följa verkligen följs. Det är alltså andra som så att säga akkrediterade för att göra det här då? Precis. FSC gör inte egna kontroller, utan vi anlitar certifieringsföretag som åker ut och gör det här jobbet. Men de måste följa en annan standard som vi har skrivit, och de följs också upp årligen så att de också verkligen implementerar det här regelverket som vi har skrivit. Kan man likna det här med att bli certifierad enligt FSC med att skaffa sig en typen ISO-certifiering? Ja, det är väldigt mycket som är detsamma. Förutom att ISO jobbar ju ganska mycket med att man sätter mål själv. Ja. Men i FSC så finns det färdiga regler som man ska följa. Men i övrigt är det väldigt likt. Både hur själva certifieringen går till och också vad som händer om man misslyckas med att implementera standarden. För då brukar man få avvikelser, och det kanske man känner igen från ISO också. Men också om man ska skaffa det här så är det ju en massa jobb innan. Det är inte bara att kontakta er och sen att det kommer en och gör en audit, utan du måste väl förbereda dig också. Och se till att du verkligen klarar det här. Mm. Och det handlar väldigt mycket om att se till att man har spårbarhet genom sin egen produktion. Och jag skulle säga att många företag har ju ganska avancerade både orderhanteringssystem och också produktionssystem som styrs liksom digitalt och så. För det har väl varit gynnsamt med digitaliseringen här, att just spårbarheten blir lättare. Absolut. Och in på allt, nästan som varenda liten planka här till slut kan ha en unikitet.
Ja, och det kommer att hända jättemycket. FSC jobbar ganska intensivt med blockchain-teknik, alltså att man ska kunna ha ännu bättre koll på materialet. Än så länge är vi inte där, men man håller på med en del studier och tester för att kunna införa det. För det där är jätteintressant, för blockchain, det har ju inte bara med kryptovalutor att göra. Nej. Utan det är ett helt sätt, nytt sätt att tänka faktiskt. Mm. Precis. Och det ska vi inte gå in på här, men, det är ju väldigt spännande ur spårbarhetssynpunkt. Ja, jag tror att det kommer att revolutionera faktiskt på lite sikt, för att vi har ju, det finns ju alltid de som försöker fuska i systemet, och det finns ganska mycket kontrollapparater redan, men det skulle vara enklare om man hade den här signaturen med sig i materialet, så att säga, när man säljer och köper. Men det bästa sättet att få hållbarhet, det är ju att som konsument göra ett aktivt val ju. Precis. Och det kan man ju göra när man vet vilka val man gör. Och inte bara gå på pris, utan som kanske i det här fallet med Bjällinggolv, att man verkligen tar reda på vad som gäller. Vad är det jag köper? Exakt. Men vad händer i övrigt då hos FSC här i Sverige? Det är ju en internationell organisation. Samarbetar du mycket med andra länders organisationer? Ja, men det gör vi verkligen. Vi har ett väldigt nära samarbete med våra grannkontor här i Norden. Så Norge, Finland, Danmark framförallt. Men vi har också samarbeten egentligen över hela världen. Och jag var faktiskt för 2 veckor sedan bara på globalt personalmöte och träffade 200 kollegor från hela världen. För första gången på 3 år. Väldigt roligt. För vi har ju samma typer av utmaningar, även om skogarna är ganska olika. Ja, jag tänkte just fråga om det. Vad är det för skillnader i utmaningar? Du pratar om urbefolkningen här, samerna i Sverige. Mm. Men det kan ju också vara till exempel regnskogens varande i Sydamerika. Ja, men det är ändå, FSC har 10 grundprinciper för hur man ska sköta skogen. Och de kan anpassas efter de nationella förutsättningarna. Men det är ändå samma regelverk som gäller överallt. Och det är ganska uppenbart att, ja, men även i Amazonas så finns det ju urfolk som lever och som vill ha sina rättigheter tillgodosedda. Även om man plockar ut virke därifrån. Mm. Och det kan man ju kanske inte alltid göra i Amazonas heller. Utan mycket måste sparas. Men en viss del kan man göra. Vad tycker företagen och skogsägare om FSC? Vad möts ni utav när du kommer ut och står inför att kanske de här borde certifieras, eller om de själva kommer och skulle bli certifierade? Det finns ju såklart olika syn på hur FSC är. Men det vi får höra ganska ofta, det är att FSC är ett ställe där man kan verkligen föra de här ganska svåra samtalen som man kanske inte lyckas med i politiska sammanhang. När man är tvungen att hitta en lösning på ett knivigt problem så är FSC en bra plattform för dialog. Och det är väl det jag tycker är roligast med FSC själv. Mm. Genomslaget då här i Sverige. Om du tar alla företag som skulle kunna tänka sig må bra av en FSC-certifiering i förhållande till de som är det. Mm. Hur mycket har ni kvar där tills liksom ni har gjort allt som går att göra? Ja, oj. Det beror lite på bransch skulle jag säga. Om man tänker på skogen, då har vi alla de stora skogsbolagen och även de statliga bolagen och ungefär 30 000 privata skogsägare som är med. Men det finns 300 000 privata skogsägare. Så att vi har ju många kvar där. Och sen om man tänker på, ja men till exempel då, ja men möbler eller bygg eller så, finns det ju väldigt många företag som vi inte har nått än. Finns det några företag eller branscher som kanske man inte tänker på som skulle kunna bli FSC-certifierade? Där trä är med, fast kanske inte på det här direkta sättet som golv. Ja, men ett lite kul exempel är väl Volvo faktiskt, som har i vissa av sina bilmodeller trä inne i kupén. Och de håller på att titta på hur de ska kunna ha det FSC-certifierat till exempel. Mm. Så det finns ju trä i lite allt möjligt. Och även man använder träfiber för att göra kläder. Så det börjar finnas FSC-certifierade kläder också. Mm. Vad är det för frågor som kommer längre fram i tiden om vi tittar 1, 2, 3 år? Nu ökar ju faktiskt användningen av trä på grund av att man bygger mer hemma, man säljer mer golv, man är mer intresserad av trä. Just det. Uppstår det nya frågeställningar på grund av det här då? Eller intresse?
Ja, men jag tror att det ställer saker lite på sin spets, för att trä är ju ett hållbart material. Det är en viktig beståndsdel i omställningen till en cirkulär ekonomi. Det är material som kan återvinnas och så vidare. Men det är ju också, det finns ju en gräns för hur mycket trä man kan ta ut ur skogen innan man skadar andra värden. Så att någonting som vi ser kommer mer och mer, det är en diskussion om ekosystemtjänster. Alltså de här andra nyttorna som skogen ger, ren luft, rent vatten och så vidare, och plats för djur och växter. Och där håller FSC på inför just att man kan mäta hur väl man bevarar eller kanske till och med förbättrar ekosystemtjänsterna. Och det tror vi kommer att vara jätteviktigt, för konsumenterna är rätt så kunniga på det här området och vill att företagen tar ansvar. Mm. Så att det tror jag kommer. Ja, vad är roligast med ditt jobb? Ja, men det roligaste med mitt jobb är ändå att känna att man är med och gör skillnad. Jag fastnade faktiskt för att jobba med FSC redan när jag pluggade på universitetet. Så jag har hållit på nu i över 20 år och jobbat med FSC på olika sätt. Och jag tycker att det är ett sånt unikt sätt att just ha den här diskussionen om hur man tar hand om skogen på bästa sätt. Mm. Ja, nu omges vi av träprodukter här. Vad har du för förhållande till golv egentligen? Om vi pratar, om vi lämnar FSC. Jag har inte golv. Nej, men jag tycker ju om, jag har väldigt mycket trägolv hemma. Jag tycker det är skönt att gå på. Det är skönt att vara omgiven av naturliga material. Liksom. Då blir man lugn. Ja, det håller jag med om. Här pratar vi också mycket om att golven börjar klättra upp på väggarna lite grann. Mm. Eller tar form av möbler i innovativa lösningar. Just det. Det kan du höra mer på förresten, du som lyssnar och du som ser på oss på YouTube i andra avsnitt. Ja, Lena, är det något annat som vi bör komma in på innan vi slutar? Nej, det är det väl inte. Men jag tycker att man ska leta efter det här lilla trädet när man är ute och köper alla möjliga produkter. Det finns ju liksom symbolen FSC. Ja, precis. FSC-trädet. Och det, ja, gör det tycker jag. Du hade någon broschyr med dig. Du kan visa hur den ser ut, va? Mm, jag kan ta fram den. Ja, gör det. Mm. Kan vi visa de som ser på oss här hur den här FSC. Vill du ha den? Vi kan ta den där. Sådär, någonting. Ja. Och då vet jag inte om ni ser den här, men det är ett litet träd och så står det FSC under. Ja, så är det människor och djur. Mm. Forest for all, forever. Precis. Skog för alla, för alltid. Det är FSCs motto. Precis. Mm. Och du som inte ser på oss, gå in och kolla på YouTube-kanalen så kan du se vad Lena visade. Mm. Tack så hemskt mycket för att du tog dig hit. Ja, men tack själv. Jättekul att jag fick komma. Ja, och tack till dig som lyssnar och till dig som ser på oss. Hej då!